Hallå denna lördag! Jag var på gymmet precis här och blir ofta inspirerad för att jag skannar av nyheter som vanligt. Strandhäll är ju en underbar människa. Jag menar, hon anklagar ju alltid alla andra för det hon själv skapar. Hon har ju naturligtvis en, gjort en månad salin och ja, ramlat runt med massor med skulder hos Kronofogden och sådär. Och det är ju inte illa nog att man håller på att göra misstag. Det är bara det att när vi har en statsminister som väljer ministrar och förlåter dem och ursäktar dem. Det gäller ju rot också som är misstänkt för tafsande och är under utredning. Det är ju en förundersökning på honom. Det är ju sådana ministrar sossarna tar och slänger in. För de vill ju klara sig från allting. Vi har ju liksom en räcka av grejer som jag tagit upp tidigare. Där man liksom sätter dem i karantän en stund sen är de välkomna tillbaka för att folk glömmer så fort. Jag menar Reinfeldt 2006 när han hade två ministrar. En hade haft svart städhjälp och en annan hade glömt betala tv-licensen. De rök på en gång bara för att hålla rent. Man visar att man har action. men, men inte sossarna! Men vi ska prata om lite annat. Vi ska prata om Dödligheten med de här nya restriktionerna som ja, jag ser en potentiell fara i. Och inte på det sätt som folk kanske tänker. Eh, innan dess vill jag lobba för Aronia butiken igen. Jag har tidigare pratat om Aroniajuicen, men de har också någonting som jag känner är så otroligt viktigt. Ett vattenfilter nu, som man bara kan koppla på kranen, som renar vattnet. Det finns hur mycket saker i vattnet som helst, vilket det rapporteras om. Mycket läkemedel och annat, som vi riskerar att få i oss. Jag själv kör med vattenfilter och har gjort det väldigt länge. För jag litar inte riktigt på att det som kommer ur kranen, hur rent det än ser ut, verkligen är rent. Och när man har studerat grejerna så, ja, det finns mikrober i dem som man inte vill ha in i kroppen. Så en billig investering, en billig julklapp. Kika gärna in på Aronia butiken. När jag lägger länken här under. Nog om detta. Vi ska prata om den här ja, dödligheten, de riskerna som finns framför oss och det kanske aldrig blir som politikerna har tänkt sig. För har man skapat en situation ja, som inte är så bra så kommer man också på olika sätt få restriktioner av det. Så välkommen till Samtal om samhället! Ja, jag valde lite somrigare tropisk miljö som bakgrund den här gången. Det är ganska skönt. Det är faktiskt ganska fint när snön ligger och alla juleljus och sådär. och barnens förväntningar. Men vi lever ju också i märkliga tider där man gör allt, känns det som, för att förstöra julen. Nu rapporteras det ju om att de här nya vaccinpassen inte är så populära bland folk. Så nu blir det ju dödshot mot vakterna, bland annat på restaurangen. Och det här är precis i början på det här. Eh, och tre män dödshotade nu en vakt i Trollhättan, skulle skjuta honom bara för att de inte kommer in. Och det är ju det klientel vi har fått in i landet. Och jag tycker man är lite dum i huvudet löpande. Man har ingen strategi framåt. Man har inget tänk om hur det kan det bli när man lägger det här i grunden, vad kan blomma ut? Utan man kör på bara. Så eh, om vi säger då att eh, under den här pandemin och alla så kallade restriktioner så har ju det dödliga våldet bara fortsatt att öka. Och ja, vi når nya rekord nu igen. Och att man fortfarande sitter och tror som sosse att man kan lita på ledare som har lovat att knäcka gängen nu i sju år och det bara fortsätter att öka. När någonstans ska de lösa den här situationen? Svaret är aldrig. För det här är ju en agenda som jag tog upp i föregående video som är liksom publika siffror på Migrationsverket. Man fortsätter att ta in folk och det har man gjort hela tiden och ingen behöver kolla så id är hej och hå. Och samtidigt så är det en sån överbelastning på Migrationsverket nu. Senast idag rapporterade man om att det ligger 20 000 mejl och väntar på svar. Så nu är man tvungen att anställa 50 pers för att försöka svara på alla mejl. Det är totalt haveri på alla punkter. Och sen hur man än gör så har man ju rumpan bak och man var ju så stolt över enkrochat. Enkrochat, vi har äntligen liksom kunnat lyssna av dem och det var inte ens Sveriges egen utan man bara fick informationen från andra polisiära myndigheter som fungerar lite bättre ute i världen. Och så kunde man gripa lite folk. Och jag menar det här är så naivt. Jag, menar, jag har mött de här killarna och sett klaner sedan 80-talet. Och jag menar när en ledare försvinner så står det tusen åter. Och det är precis nu då så har man ju märkt att den här otrevliga bieffekten av Encrochat är helt plötsligt att man börjar ta livet av varandra. Och jag menar det är mycket information som har kommit ut. Och helt plötsligt när sån här, vi har ju en offentlighetsprincip, det är ju ingen sekretess på det här. Så kommer ju de kriminella få reda på vem som har golat, vem och som sagt vad, vem som är skyldig till att någon åkte in och sattes dit. Och så börjar man avliva varandra. Så de här människorna har ju inga problem att ta livet av varandra. Eller ta livet av vem som helst. Och det innebär ju också att när inte de får som de vill, då kommer pistolen fram. Och det har skjutits på restauranger och i publika miljöer. Så mitt lite, inte alltför svårtippade framtidstips är ju att de, när de inte kommer in och man kräver någon form av pass, för de här människorna skaffar sig inget pass. De har ju varit ute och skjutit och rånat och haft sig. Oavsett vilka restriktioner som har varit, för de har sina egna lagar och regler. Så kommer naturligtvis de att tränga sig in och ställa till ett helvete. Inne på krogar, restauranger eller andra miljöer där man kräver det här vaccinpasset. Jag ser det komma. Jag vet inte. Jag tror du också som kikar är ganska vaken. Men några som där ute som kanske inte har tänkt tanken. Är det inte dags att vakna upp? Det kommer att smälla på rätt hårt innan det blir bättre. Man brukar säga att det mörkas innan gryningen och det är ganska becksvart just nu när det handlar om trygghet. Och sen när man försöker liksom skapa trängre situationer och restriktioner så kommer naturligtvis det här att komma som en motkraft. Så vi får se hur mycket det kommer, behöver smälla innan man inser att man är ute och kokobello totalt. Så att vad de hittar på så blir det aldrig så bra. Så jag tror inte det här heller blir så himla bra. Det var mina tankar för idag. Och återigen tack ni alla som bidrar. Alla ni som laddar ner ljudboken och även beställde naturligtvis händens Ansikte. Och den nyutkomna snart Besatthetens och del 1 i vår kriminalserie. Som är fräsch och uppfräschad med allt. Allt det där ligger. Antingen kan du beställa det på nätet eller också på Isweb tv butiken. Så kommer i alla fall händens ansikte. finns signerade ex. Så jag önskar en bra helg trots allt. Och så ser vi med lite tillförsikt framåt. För det hjälper ju inte att man sitter bara gnäller och är negativ. Vi behöver också se ljuset i tunneln. För den finns där. Jag lovar det. Ha det gott!